Träffar du en japansk management så är det som att träffa en finsk management. Du går ut och vill bara sälja varje aktie du äger för att de är så, inte negativa, men de har en väldigt försiktig syn på framtiden. Och så träffar du en korean till exempel. De kan liksom, vi ska erövra jorden och sen ska vi ta universum efter det. Så det skiljer sig åt jättemycket kulturellt. Och i väst så är det ofta så att den som är bäst säljare och väldigt säljig blir VD. Så VD i väst, i USA och i, även i Europa, kan vara väldigt säljig. Liksom. Det är inte alltid så i Asien eller i andra delar av världen att den bästa säljaren blir VD.